Tjena allesammans, välkomna tillbaka till sista avsnittet av Fatal där vi gör uppgraderingar. Och i nästa avsnitt av Fatal så kommer vi spela kvartsfinal. Om ni vill se lottningen så finns den ute på HR Gulds kanal, så gå in och titta där så missar ni ingenting alls. Då ser ni alla samtliga kvartsfinaler och hur de ser ut. Det paret som överlägset vann senast var Kanté och det var Inform Reed över Once to Watch Mustafi och Kanté då såklart. Så de två spelarna var kvar vid Ndidi och Denayer, och jag har min tanke hur vi ska göra. Jag ser fram emot sista avsnittet här av Fatal, hoppas vi får lite schysst uppgradering här i slutet. Och jag slängde in en 81 Kanté-fjärdan i klubben. Inte så stor skillnad på hans winter upgrade. Men vi ska ta och spela två online enkla matcher idag innan det här avsnittet är slut. Och jag ska visa mina två alternativ som jag har att erbjuda er idag. Men hade vi kunnat smasha 450 likes för den här Fatal-avsnittet hade varit sjukt uppskattat. Nu ska vi då gå in i första online enkla matchen för det här avsnittet. Okej, så det första laget vi möter har ett litet hybrid med spanska ligan, Premier League och ganska mycket okej spelare, Rashford och Enne Valencia på topp. Inte det bästa laget, men helt okej. Lite intressanta silverspelare där i också, men det borde inte vara allt för svårt att vinna den här matchen överhuvudtaget. Och vi har bollen med oss igen. Nu då Gündogan, kan han avsluta? Ja, men vilken räddning av Moya. Vilket spel! Fram till Kanté! Åh, vilken räddning. Åh, vi får med oss den. Ja, men titta vad tur vi har. Nu då, Van Nistelrooy. Ja, men du skämtar. Nu då. Nu måste du... Ja, men alltså, snälla. Alltså, herregud, hur leder vi inte den här matchen? Alltså, koll. Bara 5 skott på mål. Det är typ dubbelt så mycket. Nu då, fram till Marco Reus. Nu måste du vara mål. Nej, men alltså, du skämtar. Oh, hur är det där inte mål? Jag förstår inte. Och så nu hittar vi skottet. Snälla. Alltså, hur svårt är det att göra mål? Ja, men äntligen! Gündogan i 80:e minuten. Alltså, vilken sjukt frustrerande match. Jag vet inte hur mycket lägen jag haft eller hur mycket skott jag har bränt. Men, alltså, det tar 81 minuter för oss att göra mål på den här killen. Och det är Gündogan av alla spelare. Royce har typ rätt 3 lägen som ska bara vara mål. Men äntligen så sätter Gündogan att 1-0. Skickar upp oss 20 000 coins som det ser ut just nu. Fan, vad skönt mål. Bra till en Didi och nu då fram till Mesut Özil. Och Mesut Özil sätter 2-0, 85 minuter, skickar upp oss till 40 000 och vi gör... Alltså, nu så bara pangar det på ordentligt. Mesut Özil med, som det såg ut, ganska dåligt avslut, men som går in på något vänster. Jag vet inte, hans målvakt har varit helt sjuk i huvudet, räddat allting. Men han går han slår in den där själv. Alltså, Moya har varit hur bra som helst för min målvakt, alltså, eller för min motståndare. Alltså, så jag fattar inte hur han släpper in den där. Men i alla fall 40 000 coins upp, det är jäkligt skönt måste jag säga. Okej, så vi tar en ganska stabil 2-0-seger ändå. Min motståndare skapade inte riktigt någonting framåt förutom sista läget där med Enner Valencia som Courtois kan rädda. Vilket betyder att vi tar oss 40 000 coins med mål av Özil och Gündogan tills nästa match. Det är en skön vinst och väldigt välförtjänt måste jag säga. Okej, så det första laget vi möter är Owen och ett silverlag från League One. 100 kemi, så det är helt okej att spela mot den här killen. Han har en svensk målvakt, jag kommer inte ihåg vad han heter. Men han har Owen, han har Cabrera, han har lite andra intressanta spelare. Så vi får se hur det här går helt enkelt. Ett silverlag från League One tillsammans med Owen. Oh shit, vilken passning fram till Owen. Det där är inget bra, så det där är inget bra, så det där är inget bra. Så vi går ner 20k direkt till 2 minuter. Första anfallet och han såg en sjukt bra passning till hans Owen som bara löper förbi den och er. Och det där var inte den starten vi ville ha taget alltså. 20 000 upp just nu, fan. Hallå. Åh, vi snor den nu. Van Nistelrooy skickar upp oss 50 000 kons och det gör han sätter 1-1 i 25 minuter. Oj, vilket viktigt mål att kicka in oss i den här matchen. Första skottet på mål, men det var hans också. Så vi tar kvitterar med Van Nistelrooy med hans vänsterdosa. Första målet för episoden och det betyder att vi ligger på 50 000 kons just nu. Halvtid och står 1-1. Det är ganska väl förtjänt egentligen. Det är ganska jämn match och den här som vi möter, han är faktiskt bra. Så jag hoppas att vi håller tillbaka. Alltså, för just nu är vi 5000 coins, men med tanke på att matchen inte kan avsluta eller sluta som oavgjort så måste någon av oss vinna. I så fall blir det ju förlängning. Men vi kanske kan hitta på någonting med Van Nistelrooy, det kan vi inte. Men... Och så Marco Reus. Kan han chippa den? Åh, det kan han! Vilken chip! Och Marco Reus sätter 2-1. Vilket jag vill ge på 70 000 coins just nu. Åh, vilket snyggt mål. Åh, vilken snygg omställning. Passningen också. Jag tror en sån här klapppassning. Och så Reus kan bara chippa lite snyggt över hans målvakt som kommer utrusande. 2-1, vilket är 70 000 coins just nu. Och om vi håller ut det här vore det riktigt nice alltså. Perfekt timad chip. Precis över hans målvakt som glider ut. Och Reus missar inte det där. 2-1. Så viktigt. Nej, men vad gör du? Åh, shit. Åh, shit. Åh, shit. Åh, shit. Åh, shit. Åh, men herregud.
2-2 i 82 minuten betyder skickar vi 50 000 coins just nu. Och det där var inget kul alls. Alltså bollen bara flyger fram och tillbaka och vi lyckas inte rensa bort den. Och så kan han slå in den där returen. Nu då. Åh, jag ser! Nej! Hur kan du missa mål? Alltså jag orkar inte förlängning alltså. Det är helt galet hur Özil kan bränna den där sista chansen och rulla den där bollen utanför alltså. Det ska ju vara mål varenda gång alltså. Nej. Åh herregud. Alltså han skickar ner oss i 30 000 coins. Vilken passning. Vem är det som slår den där passen? Nu då, Marco. Marco. Ja, Marco skickar upp oss till 50 000 precis efter att han gör mål. 3-3, vilken tajt match det är. Sjukt jävla tajt. Nej, alltså du skämtar, vad tur. Alltså, helt otroligt hur han gör mål alltså. 30 000 coins igen. Alltså, det är bara fram och tillbaka hela tiden. Och vilket tur han mål han gör där alltså. Helt otroligt. Nej, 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 nej. Åh, Courtois, men bra räddning. Och det där är viktigt. Det där är viktigt som håller kvar oss på 30 000 coins som det ser ut just nu i alla fall. Kom igen nu då, kom igen nu då. Bort med den här bollen så att vi får behålla 30 000 coins i alla fall. Och det kommer vi få göra. Och vi torskar den sista matchen i Fatal-byggnadsepisoden. Och det är vår första förlust faktiskt till Fatal. Så jag är fortfarande väldigt nöjd. Vi tar med oss 30 000 så kommer jag ge er två alternativ för det. Okej, okej, så efter det sista byggnadsavsnittet av Fatal så kommer vi fram till de här två paren för 30 000 coins. Par 1, Matic och Koscielny. Par 2 så har vi Moussa Dembele från Tottenham och Koscielny där också. Jag behöver han för kemin med Kursawa. Så jag kommer lägga två kommentarer ner i kommentarsfältet. Så gilla den kommentaren som ni vill se inför kvartsfinalen. Och nu kommer jag spoila det, vem som jag kommer möta i kvartsfinalen. Jag kommer möta Jontes HD. Ni kan gå in och kolla på hela lottningen på HR Gulds kanal. Det kommer finnas en länk till den videon nere i beskrivningen. Men alltså, tack så hemskt mycket för att ni tittar på den här videon. Glöm inte att smasha like-knappen för Fatal. Så jag hoppas att ni är lika taggade på kvartsfinalen som jag är. Ha det så bra killar, så hörs vi i nästa video. Ha det bra, tja.